that a man's mind. Cause you know what you do to me. It's not fair. Get fucked. Åh, spelar jag in det, jag kan inte kolla nu. Fan, hoppas att jag fick med det, jag kommer inte ihåg för ögonstartet. Oh my god, det där var. Fan, jag hoppas att jag spelar